Fin till Nisse-Fillis julkalender. Lucköppningen och lucka 19. Den spelar in redan. Hej allihopa, välkomna till Nisse-Fillis julkalender. Lucköppningen, lucka 19. 2019. Lucka 19. 2019. Lucka 19. 2019. Det var 19, ja. Där. Här är det. Jag har den här då. Med smink i. Smink. Nyx. Away we glow. Liquid. Highlighter. Liquid highlighter. Oh, liquid highlighter. Liquid highlighter. Oh, kolla. Oj. Kolla. Liquid highlighter. Nyx liquid highlighter. Away we glow. Snart ringer luckor kvar. Så dessutom är det Kjellis julkalender. Lucköppningen. För i år. Bara några luckor. 20, 21, 22, 23. 5 till efter den här. Så det är slut. Roliga. Ta igen då. Då hemma. Hallå. Kom in. Och nu går den upp. Nu åker den upp. Automatiskt. En påse räcker här då. En påse räcker om dagen. En påse om dagen, tack. Jag vill ha nummer 19. Jag vill ha påse nummer 19. Gräbusa. Jag har en penna här också. Jag tar det. Ett till läppglans. En läppstift. Vad är det? Color Boost. En till Color Boost. Vinylicious. Liquid lipstick. Vinyl. Så här vinyl. Lipstift. Vinylicious. Color Boost. En till sån här. Sån här har vi fått förut. Några andra luckor. Två gånger förut. Men här är en tredje. Till den här. Nice alltså. Lukta den här då. Karamell. Eller choklad. Chokladkaramell. Lukta den. Åh, kolla. Åh, härligt.
Nej, jeg var faktisk gammel. Det var nice det var. Det var dagens lucka. Nummer 15. Nej, nummer 19. Det blir det.